Ja, då har vi kommit fram till det sista steget i den kallblodiga avelsvärderingen för 2022. Och vi ska här läsa upp de bedömningar som har gjorts på hingstarna. Och vi börjar med Brixen. Född 2016, ägd och uppfödd av Mikael Björklund. Far BB Modde under Kloxy som är efter Orvirus. Kloxy sprang under sin karriär ihop 189 400 kronor med rekordet 1,27,4. Mormor Melina Krox som var ostartad efter Tantroll. Brixen debuterade som treåring med en tredje plats som bäst. Som fyraåring segrade han fyra gånger, startade han fyra gånger med seger i svensk travsports unghästserie som bästa merit. Hans hittills vinstrika säsong var som femåring då han segrade i bland annat T-Bodell, Bygg, Abelslopp, Rikstotolopp. Rekordet 1,22,4 medel togs i år som sexåring i Jäntungens lopp. Den veterinära beskrivningen är att hingsten visade tävlingskondition med endast lindriga veterinära anmärkningar. Röntgen och endoskopi är utan anmärkning. Det visade temperamentet är att han är god hanterbar vid visningstillfället. Den exteriöra beskrivningen av Blixen är en medelstor, harmonisk hingst av god rastyp. Brett ansett, välformad hals, hög kort manke, liggande bogar, något låg rygg och välformad väldmusklat kors. Markerade ledgångar, marktrång och något intoad fram. Välformade hovar, energisk rörlig kort skritt, taktmässig energisk trav. Biljardera något i både skritt och trav. Travprov genomfördes med kilometertiden 1,25,0 sista 500 meterna. Rytmisk aktion med runt framsteg och breddar bak. Körprovet visade god körbarhet och godtagbara draganlag. Beslut godkänd. Hingsten har låg inavelsgrad samt lågt släktskap med både ston och hingstar i populationen. Nästa hingst att visa upp är Ulfsåsen. Född 2016, uppfödd av Gunnar Ulfsgård och ägd av Bengt Eklund med flera. Pappa till Ulfsåsen är Åsa Järven, elithingsten. Mor Ulfsåsanna, ostartad efter Moe Odin. Mormor Majsvarta efter Almsvarten som under sin karriär sprang in 25 700 kronor och hade rekordet 1,37,5. Ulfsåsen debuterade som treåring med att segra i sin enda start på 1,32,8 medel. Som fyraåring segrade han sex gånger på åtta starter och tjänade 233 900 kronor. Sin hittills vinstrikaste säsong är i år som sexåring då han bland annat segrat i Gunnar Wallbergs minne, dubbelcupens final och tagit rekordet 1,22,3 på medel volt. Ulfsåsen har hög segerprocent, 54, och hög prissumma per start, 41 650 kronor. Den veterinära beskrivningen av Ulfsåsen är att han är visad i tävlingsmässig kondition med endast lindriga veterinära anmärkningar såsom gallor i liga karpaledarna båda fram. Röntgen, fragment från sensamben höger fram, övrigt utan anmärkning. Endoskopin var utan anmärkning. Hästens temperament var visat i mycket god hanterbarhet vid visningstillfället. Den exteriöra beskrivningen av Ulfsåsen. Medelstor, långsträckt hingst av bra rastyp. Välformad kort hals, långa bogar, markerad manke, lång och något muskelfattig i rygg och länd och sluttande kors. Korta skenor, fransysk och uttåd båda fram. Taktmässiga vägvinnande rörelser i både skritt och trav. Travprovet genomfördes med kilometertiden 1,25,0 sista 500 meterna. Rytmisk med runt framsteg och breddar bak. Körprov genomfördes ej. Beslut.
ej godkänd på grund av diskvalificerande röntgenfynd enligt avelsplanen paragraf 3.2.10. Ulfsåsen skötare ska också få pris för att han är bäst visad i showen. Nästa hängst att visas upp är Blomsterprinsen. Född 2019, uppfödare Manapå handelsbolag med flera, ägd av Stallrabatt. Härstamningen, fadern Smedheim Solan under Stjärnblomster som är efter BB Modde. Modern Stjärnblomster har hittills i karriären sprungit in 2.748.943 kronor med rekordet 1.21,8. Mormor är Järvsö Blomster som under sin karriär har sprungit in 1,4 miljoner cirka och med rekordet 1.22,3. Blomsterprinsen har i år som treåring hittills startat 11 gånger med en seger och 26,0 autokort som rekord och prissumman 209.070 kronor. Han har kvalificerat sig till finalen i både kriteriet i Sverige och Norge. Blomsterprinsen är den i år hittills näst snabbaste och den fjärde vinstrikaste bland treåriga hingstar av Valacker i Sverige. Den veterinära beskrivningen är att han är visad i tävlingskondition med endast obetydliga veterinära anmärkningar. Röntgen och endoskopin var utan anmärkning. Temperamentet, hängsten visade god hanterbarhet vid visningstillfället. Den exteriöra beskrivningen är att stor, högställd och något outvecklad hingst av bra rastyp. Väl ansatt, rak hals, hög manke, smal bringa, djupa bogar, något svagt musklad i rygg och länd och sluttande kors. Något uttåad, väl markerade ledgångar och väl inskenan. Välformade hovar. Aktiva, energiska rörelser. Breddar något bak i både skritt och trav. En bra rastyp. Travprovet genomfördes med kilometertiden 1.28,0 sista 500 meterna. Rytmiskt trav med lång steglängd och breddar bak. Körprovet genomfördes ej. Beslut godkänd. Fjärde hingsten att visas upp är Erling N.O. Född 2019. Uppfödare är Jörgen och Fredrik Eng. Ägd av Jörgen Eng. Härstamningen på Erling är att han är efter elithingsten Lomelden. Under Lyckeflicka efter Quadrigo. Lyckeflicka tjänade under sin karriär ihop 387 482 nock och hade rekordet 1.26,1 på autokort. Mormor Lyckesvarta var efter Auvin. Också med rekordet 1.26,8 på autokort under sin karriär och 115 750 norska kronor intjänat. Erling Jenno har hittills gjort 10 starter som treåring med 4 segrar, tagit rekordet 1.26,2 på automedel och tjänat 227 636 svenska kronor. Hans vinstrikaste resultat är femteplatsen i norskt travkriterium. Erling Jenno är den hittills femte snabbaste och tredje vinstrikaste hingsten Valacken i den norska årgången. Den veterinära beskrivningen är att hingst visade tävlingskondition med endast lindriga veterinära anmärkningar såsom överben medialt höger fram och oöm förtjockning akillessenan vänster bak. Röntgen och endoskopin var utan anmärkning. Temperamentet. Hingsten visade god hanterbarhet vid visningstillfället. Exteriöra beskrivningen.
Liten, långsträckt hingst av god rastyp. Uttrycksfullt huvud, liggande bogar, något lång ländrygg och välformat sluttande kors. Fransysk fram, något vinklade hasar och upprättade bakkotor. Energiska rörelser i skritt och trav. Nystar något fram i trav. God rastyp. Travprovet genomfördes med kilometertiden 1.27,5 sista 500 meterna. Rytmisk trav med lång steglängd, runt framsteg och bredda bak. Körprovet genomfördes ej. Beslut godkänd. Den femte och sista hingsten är Lomelux, född 2019, uppfödd och ägd av Anders Högberg. Härstamningen på Lomelux är att han efter fadern Lome Brage, mor Reime Bresa som efter Bork Odin. Reime Bresa har under sin karriär sprungit in 258 674 kronor och har rekordet 1.27,3 på volt kort. Mormor Teknognista efter Ängsvarten tjänade sin karriär ihop 107 000 norska kronor med rekordet 1.29,1 på kort distans. Lomelux har i år som treåring gjort 18 starter och segrat 6 gånger med rekordet 1.25,9 på autokort. Han segrade i uttagning till svensk kallbordskriterium och var finalist i både och var finalist i det svenska utan anmärkning. Temperamentet. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid visningstillfället. Den exteriöra beskrivningen säger att han är en medelstor, harmonisk hingst av mycket god rastyp. Uttrycksfullt huvud, väl ansatt, lång, något rak hals. Omarkerad manke, liggande bogar och välformat kors. Korta, något upprättade kotor, speciellt bak. Energiska, taktmässiga rörelser i både skritt och trav. En mycket god rastyp. Travprovet genomfördes med kilometertiden 1.29,0 sista 500 meterna, runt framsteg och breddar bak. Stundtals något orytmiskt kommer huvudet åt vänster. Körprovet genomfördes ej. Beslutet godkänd. Sen vill vi ha fram Blixen ytterligare en gång. Och hingsten var den enda som genomförde körprovet, så ska han tilldela Sleipners pris för genomfört körprov. Till sist så ska vi dela ut STs pris för Best in Show. Det priset går till hingsten Lomelux.
med det så var vi klara med årets Kallbo i avelsvärdering och vi tackar alla deltagare och publik som har varit på plats. Och vi ses förhoppningsvis igen nästa år. Sen vill vi att alla hingstar marscherar runt manegen ytterligare ett varv.